Hej! Jag tänkte bara snabbt gå igenom hur du kan följa Almedalsveckan på Twitter utan att bli fullständigt vansinnig. Därför att det kommer att vara ett enormt flöde på Twitter under Almedalsveckan förstås, och det kan vara svårt att hänga med. En av lösningarna som man kan tillämpa, i alla fall om man använder Twitter på en stationär dator, eller laptop förstås då också, är att använda TweetDeck som är en klient som Twitter äger. De köpte upp den 2011. Du kan använda TweetDeck online i webbläsaren på tweetdeck.twitter.com. Den finns även som programvara till Mac och Windows och även som plugin till Chrome faktiskt. Och när du startar upp TweetDeck ser den ut ungefär så här. Det finns en kolumn som ett flöde med alla de du följer. Det finns ofta en till kolumn här där du har mentions, alltså de som tilltalar dig på Twitter eller nämner ditt användarnamn. Den har jag tagit bort just i den här demon, utan nu vill jag bara visa hur man lägger till kolumner för att följa Almedalsveckan. Och jag dyker bara rakt snabbt in, känner jag. Vi lägger till en kolumn, och det vi vill lägga till är en sökning. En search klickar vi på alltså. Som ni ser då har jag förberett. Sökningen heter då Almedalen or Almedalsveckan. Och det man ska tänka på när det gäller den här sökningen är, jag har valt bort stakettecknet. Det är alltså ingen traditionell hashtag jag söker på, utan jag söker på ordet Almedalen. Det är tillräckligt unikt för att ge den sökning jag vill ha. Och då får jag även med de människor som faktiskt inte använder hashtags i den utsträckning som man tror att man gör på Twitter. Utan det finns många som twittrar utan att använda hashtags. Så att sökningen bör vara utan hashtag och alltså utan stakettecken. Och även i Almedalsveckan upptäckte jag för 2 år sedan att det kan vara bra att inkludera. För det är många som twittrar inte med Almedalen som hashtag, utan med Almedalsveckan istället. Värt att notera att även de som twittrar med Almedalen 2014 kommer att fångas upp av den här sökningen. Så jag söker och lägger till kolumnen. Och som ni ser då får jag en kolumn här och man ser redan nu att det är en enorm aktivitet på den här hashtaggen, eller med den här sökningen. Och den kommer att uppdateras i en sån takt att det kommer bli extremt svårt att försöka ens läsa igenom allt det här. Utan det man vill göra är ju att hitta någon form av filter, och det gör man genom att klicka här uppe, söka fram ett filter som innebär att vi kan välja ut, till exempel kommer jag börja med nu på en liten sökning som heter engagement, eller ett filter som heter engagement, engagemang alltså. Där kan vi filtrera på retweets, hur många retweets en tweet måste ha fått för att få synas i den här kolumnen. Hur många favoriter den måste ha fått, eller favoritmarkeringar. Eller hur många svar den måste ha fått för att få synas här. I det här fallet kommer jag att lägga till att den måste ha fått minst 3 favoritmarkeringar för att få synas här. Och när jag har lagt till det så ser ni att den uppdateras. Och då kommer det vara betydligt färre, även om ni ser att det är ganska många ändå. Speciellt Karin Adelsköld's tweet här ser jag är populär med de här gröndräktsmänniskorna. Den kommer även dyka upp i en bildsökning sen som man kan visa. Så då har vi gjort en filtrering, men jag nöjer mig inte med den filtreringen. Filtreringen var alltså engagemang för att synas i den här kolumnen måste den ha åtminstone 3 favoritmarkeringar. Vi lägger till en till kolumn, en till sökning. Samma sökning, Almedalen, år, Almedalsveckan. Jag lägger till kolumnen och sen gör jag min filtrering. Och i det här fallet vill jag också gå in på engagemang, men i det här fallet vill jag gå in på att den måste ha fått minst 3 retweets för att synas i den här kolumnen. Och när jag har gjort den inställningen så kommer ni att se att det blir inte samma tweets i de här 2 kolumnerna. Det är det jag tycker är intressant. Det blir hyfsat okej att följa med i uppdateringsfrekvensen. Men det är olika sökningar, vilket gör att det kan bli lite mer intressant att försöka få fram fler tweets som kan vara relevanta. Den sista kolumnen jag lägger till, samma sökning, Almedalen or Almedalsveckan. Lägger till kolumnen, sen lägger jag på mitt filter. Och i det här fallet så vill jag använda filtret content. Det är ju dels sökningen, och den ligger här, Almedalen or Almedalsveckan. Men jag kan också välja att inte visa all tweets, utan att visa tweets antingen med bilder, men jag vill även ha med dem med video. Så att jag tar tweets with any media. Så. Och blir det inte då markerat här nere hur stora bilderna ska vara, så kan man se till att markera large, för det är roligare då om man har en specifik bildkolumn, så vill man se bilderna i large-format. Så nu har jag gjort en likadan sökning som de andra 2 kolumnerna, men jag har valt att bara visa
tweets som innehåller bilder eller video, alltså eller någon form av media. Och då som ni ser så blir det en helt annan sökning som dyker upp här. Och då får vi även med den här bilden som Karin Adelsköld har postat. Så här ser det ut. Blev lite inspirerad av Joakim Jarnebergs inlägg igår i Almedalsgruppen på Facebook. Där han visade hur man kan göra sån här sökning med ett filter på att en tweet måste ha minst 3 retweets för att synas i kolumnen. Men här får man en hyfsad överblick över det viktigaste som sker på Twitter när det gäller Almedalsveckan. Och jag hoppas att det har varit till hjälp för er, eller kommer att vara till hjälp för er under den kommande veckan. Vi hörs och ses på Twitter. Hej då!